välkomna till mitt kök. Den här fredagen så ska jag laga något riktigt smarrigt, nämligen blomkål. Och blomkål i sig kanske inte är hela rätten, men den kommer ha en väldigt viktig roll i hela den här kompositionen. Och det är nämligen ugnsrostad blomkål som är smaksatt med härlig citron och lite olivolja. Och till den så ska jag då laga en riktigt god remouladsås och frasifisk. Men jag sätter genast igång med att laga blomkålen, för den tar en liten tid i ugnen. Jag använder hela blomkålshuvudet och plockar ner de här buketterna. Och de så ska jag vända i lite olivolja och citron och också baka med vitlök som ger en fantastiskt god smak åt den här blomkålen. Nu ska blomkålen vara i ugnen i 30 minuter. Under den tiden så ska jag göra sås och steka fisk. Och såsen är alltså remouladsås, och jag gör det väldigt enkelt för mig idag. Det är nämligen färdigköpta pickles och färdigköpt majonnäs som ska smaksättas med lite curry helt enkelt. Och så i med lite curry, och så ska jag hacka lite gräslök som blir lite pricken över i-et på hela. Remouladsåsen är färdig och blomkålen, den är snart klar i ugnen också. Så att det som ska göras sen när den kommer ut är att citronzesten ska strösslas ovanpå blomkålen, så kommer den smaka extra härligt av mycket citron. Och sen så ska jag bara steka fisken, och innan det så ska den dubbelpaneras. Lite salt på, sen i mjöl, ägg och i ströbröd. Stekas och sen är middagen klar. Jag steker fisken i lite neutral rapsolja och en klick smör för den goda smöriga smakens skull. Också för att smöret funkar som en bra värmeindikator på när man kan lägga i fisken. Och det är när smöret har tystnat och det är lagom varmt i oljan. När ytan ser gyllene och fasig ut så är det dags att vända. Och sen när den är lika gyllene och fin på andra sidan så är fisken klar inuti. Det tar ungefär en 2, kanske 3 minuter på varje sida. Sådär, här har vi den. Den frasiga fisken och den superduperhärliga blomkålen som nu bara doftar helt underbart av vitlök och citron. Och sen så lite härlig remouladsås på, så är middagen helt färdig. Och om du är sugen på att laga det här så hittar ni receptet på mittkök.se. Missa inte Donald när han är här imorgon och lagar smarrig mat. Hejdå!